Olympiatravs vinnaren Solvato har gått ett banjobb. Han har varit opererad i halsen den här hästen. Det han har gjort. Ja, vad säger du Anders? Han är opererad i halsen hästen. Är det någonting man märker? Nej, det är väl ingenting. Jag vill ju inte märka det så att säga. Eller hur man ska förklara. Jag vill ju inte att han ska ha någon ben. Utan jag vill att hästen ska fungera efter halsoperationen. Och just nu verkar allting helt okej. Och precis så får vi svar på det i framtiden om man funkar i loppet. Ja, det är 16,5 ungefär distansen. Vad hade du? Ja, men det stämmer ungefär. Så det var väl det kvittot jag ville få på. Jag hoppas att de tar det på rätt sätt och får smida planer efter det. Hur långt kvar kan det vara inför eventuellt start? Det är jättesvårt att säga. Det får ju han såklart avgöra hästen i första hand. Men ja, vi får åka hem och se att han har tagit det här på rätt sätt. Och att han äter och dricker som han ska imorgon och så vidare. Så får vi väl börja bläddra lite i droppet så småningom. Är Olympiatravet ett lopp du kan tänka dig sikta mot, eller vill du gärna lite mjukstart? Nej, men det är klart man skulle vilja vara med där, men jag vet ju vad som krävs och vilken ordning hästen måste vara i och vilka hästar han ska möta och så vidare om man kommer dit. Men ja, som sagt, vi får ta ett lopp i taget och så får han lägga ribban, men vi får sikta högt om vi ska vara med. Men ja, det är många om och med, men ja, en dag i taget. Och väldigt bra diplomatiskt då. Ja. Du var även inne med Donatello Cis i torsdag. Söderqvist körde rätt så fort faktiskt. Ja. Ja. Hur tog hästen i jobbet? Ja, jättebra. Han gick jobb igår. Lättare intervall hemma och såg jättefin ut. Så ska anmäla han till ett fyraårslopp på Jägersro nästa vecka. Nästa veckas årsdebut för Donatello Cis. Jajamän, det stämmer. Får du jaga vidare? Tack.